Sam Smith med Money on my mind i morgonpasset i P3. 7 minuter efter 8 är klockan. Och nu tänkte vi som är Martina, Kod, Johanna, att vi ska prata om pungen. Vi har bjudit hit en man som har varit här förut och pratat om rewilding. Han är professor i paleontologi och han heter Lars Werdelin! Välkommen tillbaka. Tackar. Hur mår du? Jo då, det är bra. Nu ska vi prata om pungen, Lars. Hur kommer det sig att du kom in på det här? Det var ett sånt där hugskott som dök upp en gång när jag pratade med min dåvarande särbo. Hon hade gått på en konferens om fertilitet och reproduktion och sådär. Hon är läkare. Och så kom hon och sa, ja, det var någon som pratade i början där och nämnde att elefanter har ingen pung. Nej. Och då tänkte jag, men det visste inte jag. Nej. Och det var dåligt av mig att inte veta det, för att det visste Aristoteles för 2500 år sedan, så att då borde jag ju ha vetat. Ni är där, du och ja, nu har vi nått samma nivå. Ja, okej, okay. Bra att veta vart vi har dig. Regression 2500 år tillbaka i tiden. Och sen började jag fundera, vilka andra djur har inte pung? Och liksom, då kommer jag ju in på vad är den till för och varför har vissa djur och inte andra och sådär. Ja. Och så blev det en artikel då efter 10-15 år så sitter vi här. Ja, okay. Är det lättare att säga vilka som inte har pung? Ja, de är mycket färre. De är färre. De kan är färre. Du ge några exempel? Ja, elefanter då är ju det bästa exemplet. De andra djuren som inte har pungen så är jättekända. Klippgrävlingar till exempel. Älskar klippgrävlingar. De är jättegulliga djur. Mm. Och sirendjur, alltså det som vi kallar för sjökor. Mm. Okay. De har ingen pung. Både elefanter och sjökor känns som att det är tur att de inte har det, för det hade blivit så obscent. Ja, men tänk dig en elefantpung. Ja, jag förstår vad du menar. Eller hur? Jag förstår vad du menar. Var det så naturen tänkte, Lars? Det blir för obscent. Vad ska girafferna tänka? Welcome to beautiful South Africa. There we have elephants. Please don't look, it's obscene. Hur hänger det här ihop? Alltså det har ju naturligtvis en evolutionär förklaring som det mesta som har att göra med biologi. Men sagt, det vanligaste är ju att djur har pung och vill man titta på djur som har obscent stora pungar så kan man titta på jätter. Jaha. De har väldigt stor dinglande pung. Det har inte pung, jag tänkt så. Ja, okay. Men jag undrar en grej, är det alltid två? Det är alltid två. Testiklar. Det är alltid två. Det finns ingen som har 4 eller 12. Nej, det är alltid två. Varför ska det vara två? Det är en i varje sida av kroppen. Det är väl är det inte det enligt den här reservmetoden? För de som har en pung vet att i mitten av pungen så ser det ut som det sitter liksom ett litet en söm. Ja! Precis. Och det är de två halvorna av kroppen som sitter ihop där. Mm. Vänta, jag har hittat några bilder här. Får jag bara fråga, är det här normalt, Lars? Nu visar han en bild på det. Det där är inte riktigt normalt, men ungefär på ungefär så. Okej. Ja, nej, men visst, vi får lägga upp en bild där ska visa. Det känns som att vi får göra. Mm. Men okej, men så du säger så här att pungen den har vuxit fram evolutionärt. Ja. Varför kan vi inte bara ha allting på insidan? Det är väl lättare? Ja, det är ju mycket lättare och det är ju väldigt konstigt att man har någonting som ändå är så känsligt. Mm. Liksom utanför kroppen, utanför kroppshålan, för alla de andra organen, hjärta och lungor och lever och njurar. Alltså, det sitter ju på insidan och skyddat. Så här. Men vad det handlar om är att pungen är ju, och testiklarna då, är ju en väsentlig del av produktionen av spermier. Mm. Och den produktionen, den är bäst vid en temperatur som är lite lägre än vår kroppstemperatur. Mm. Så vi har ju en kroppstemperatur på ungefär 37 grader. Ja. Men den optimala, så den bästa temperaturen för produktionen av spermier är ungefär 35 grader. Och den hittar man ju utanför kroppen då. Mm. Alltså så har det hamnat utanför kroppen. Ja, okay. Är det därför, men varför har det då hår på sig? Ja, det hår som vi har på kroppen, både killar och tjejer, det är ju mera till för att samla på sig lite
schyssta dofter som attraherar det andra könet och så, så här, mm-hmm. feromoner som, ah, okay. så att det luktar som, pung är en bra grej. Att lukta pung är det är en bra grej så länge man är hyggligt ren. Mm. Annars är det inte en bra grej. Mm. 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 Men det gäller ju håret under armarna och allt liksom men så. Är inte det här extremt motsägelsefullt? Alltså, om vi nu har en kroppstemperatur på 37 grader, ja. Varför trivs inte spermierna bäst i 37 grader? Därför att de är begränsade. Och så slipper man hänga ja. Ut någonting som är så jävla känsligt. Ja. Problemet är att de här kemiska processerna som styr spermieproduktionen, de är ju mycket mer grundläggande än våra kroppar. Så det är ju någonting som är låst liksom i kemins lagar. Mm-hmm. Så det kan man inte göra så mycket åt. Nej, okej. Det är ändå konstigt. Så vad man kan göra någonting åt, det är ju kroppstemperaturen då. Och de djur, förutom elefanter som är lite konstiga, jaha, inte okay. bara stora men också lite också konstiga i det här avseendet, ja. så de djur som inte har pung har också en lägre kroppstemperatur än vad vi har. Mm. Så att den kroppstemperaturen ligger någonstans mellan 35 och 35,5 grad. Men så de har ju löst det här på ett annat sätt. Men hur då? Genom att om kroppstemperaturen är rätt temperatur, ja. Då behöver man inte ha någon pung, för då kan man ju ha testiklarna inne i kroppen. Så de har det? Ja. Ja, okej. Okay. Hos elefanterna sitter testiklarna långt in i kroppen. Jaha, okej. Okay. Och det gör också att det är nästan omöjligt att kastrera en elefant. Mm. För det blir liksom en hund eller en katt eller en get för den delen. Ja. Det är bara att skära av en påse sådär. Men att kastrera en elefant, då ska man ju in i kroppen och rota. Det är lika för alla de här djuren som inte har pungen på smart. Utsidan då. Ja, precis. Men att de har en annan temperatur. Ja, precis. Vi fortsätter prata om pungen alldeles strax. Ni kan vara med via sms 72250, skriv P3 och gör ett mellanslag.
Lale med Sam Dai Young i morgonpasset i P3. Vi pratar idag om pungen och det gör vi med Lars Werdelin som är professor i paleontologi. Och det kommer en del frågor från våra lyssnare. Vi kanske ska komma in på det, för jag tänker att vi kan prata lite grann om vilka teorier det finns kring pungen först. Vad har man liksom haft för eller vad har man för teorier och har haft det, genom? Det har funnits flera olika teorier kring just det här med är det spermieproduktionen, är det lagringen av spermierna, liksom vilken del av den här processen är det? Ja. Och ska jag säga också att även om pungen var inuti kroppen, det finns ju människor som där de testiklarna inte går ner i pungen. Ja, de har inte trillat ner. Just det, får de killar gå och känna. De får känna hos doktor Ove. Det kan fortfarande... det kan fortfarande funka, men det leder till många fler mutationer i spermierna och det är ju inte så bra då. Jaha. Men är inte mutationer bra utifrån ett evolutionärt? Det kan ju vara det, men de allra flesta mutationer är ju dåliga då. Mm. Så att det är ju inte bra för om man vill ha friska och starka barn. Nej. Men vad är det som avgör liksom, när trillar de ner och vad är det som gör att det inte gör det hos vissa? Jag vet inte exakt. Det har att göra med så här signaleringssubstanser, hormoner och sånt i kroppen som styr. När trillar de ner? När ska de trilla ner? Ja, om jag kommer ihåg det. Jag kommer bara ihåg att jag har dem. Okej. Det är ingen här som inte trillade ner. Nian. Nej, 9 år gammal är trean, typ tvåan eller trean. Jag tror att det är lite, då var vi nog lite tidigare. Ja. Och kollade, då kollar de ju att de har kommit ner. Ja, just det, precis. Då ska det ha skett redan. Och kollar förhuden. Precis, jag för mig att det är väl 6 års ålder ungefär. Okej, ja. Lite utanför. Någon läkare får skriva in och klaga tänker, om det blir fel. Det är en viktig grej för er och ni har inte koll på det. Det är intressant, nej, men vi kan gå vidare. Vi kan väl säga så. Det var så länge när mina testiklar föll ner. Ja. Det var en solig dag. Det var en viktig, precis. Då äntligen kände jag att jag var en man. Ja, just det. 6 års ålder. Ut i livet. Men det finns en annan idé som kring vad pungen är till för, som kompletterar den som har med temperatur att göra. Det är att den är till att signalera, alltså visa vilken stor stark hane man är. Ja, okej. Okay. Men och det gäller nästan bara för primater, alltså den däggdjursgrupp som vi tillhör. Mm. För där finns det finns alltså apor som har blå pung och så där, alltså att den har är färgad. Okej. Okay. Ja, markatterna. Ja. Till exempel. Gud, det minns jag när man fick gå och kolla på markatten i Mariebergsskogen och så fick man syn på en blå pung. Då var dagen gjord. Ja, hela veckan faktiskt. Mm-hmm. Ja, det ser du. Det är någon slags skulle vara skrytfaktor. Ja, exakt. Mm. Att titta, här är jag. Wahaha. Ja. Jag kan skapa jättemycket av I viss mån så gäller det ju för människor också, inte kanske för dig, Kodjo. Mm. Men för oss som är lite bleksiktigare i hyn, för huden på pungen är lite mörkare. Ah, är det? Så att det finns en liten kontrast. Så det ska finnas någon slags... Jag måste att det ska gå kolla synas. Min pung. Ja, nu är det så många som kommer att gå kolla sin pung idag. Jag ska bara gå på toa. It's black, damn you! Ja, nej, men jag undrar en annan grej. Alltså, var vi klara med teorierna kring... Ja, det är ungefär det. Ja. Det finns lite olika... Alltså, förklaringsmodeller för de här teorierna också. Okay. Men det är ungefär det. Ja. Men vad är den konstigaste teorin då? Alltså det finns ju jättemånga konstiga teorier, men det är inte något som jag liksom har kollat upp. Men det finns ju konstiga teorier om allting. Ja. Så att, men jag kan inte komma på någonting på rak arm som skulle... Men på sätt och vis är det ju ganska konstigt med det här, att den finns utanför kroppen redan från början. Det är rätt konstigt. Mm. Att det är temperaturstyrt. Men det är också rätt konstigt. Du nämnde att elefanter har lägre kroppstemperatur. De har inte det. Elefanterna är ett undantag. Mm. Det är av alla de här djuren som inte har pung så är elefanterna det som inte har lägre kroppstemperatur. Mm. Och det är väldigt konstigt. Ah, okay. Ah. Men det kan också vara en förklaring till varför en annan sak som just paleontologer har undrat över länge, och det är varför elefanter utvecklas så snabbt. Mm. För allmänt kan man säga att det finns någon slags relation mellan generationstid och evolution. Mm. Eftersom evolution bara kan ske från generation till generation.
så skulle man ju tänka sig att små djur som möss eller näbbmöss och så här, de utvecklas snabbt, och det gör de också. Och att stora djur som elefanter eller noshörningar eller vad det nu är, utvecklas långsamt. Och det stämmer, men inte för elefanter. De utvecklas väldigt fort. De är konstiga på många sätt alltså. Och det kan ju finnas en koppling där mellan mutationshastigheten i spermierna och den snabba evolutionen. Men jag tycker, alltså när man tänker på evolution, då det känns det som att det är så himla smart och liksom verkligen uttänkt. Men det är ju inte smart att ha en pung som, alltså om det är lätt att kastrera en, då är ju inte det bra ur ett evolutionärt perspektiv. Det är ju jättelätt att... Det är inte bra. Nej. Det är många saker. Det är många saker med våra kroppar som inte är bra. Nej, det är inte konstigt. Det hade varit konstigt. I och med att det är evolution, så är det inte konstigt. För evolutionen jobbar ju med det som finns. Som jag menar, man kan inte göra om kemins lagar bara för att det ska passa till spermieproduktionen. Men om vi hade varit skapade enligt Bibeln, då hade man ju kunnat se ut hur som... Då hade ju det där att ha en pung varit väldigt korkat. Då skulle man bättre att bara ha allting inte. Ja, precis. Då hade man ju kunnat lösa en massa problem på många på mycket bättre sätt. Och det här är ju ett av dem då. Men alltså... Så att rent allmänt så är de här knasigheterna som man liksom ser i våra kroppar, och inte minst det här med pungen, det är ju det är bland det bästa bevis vi har för evolution. Mm-hmm. Men kommer pungen att liksom krympa, minska, försvinna? För att evolutionen tänker nej. Om vi kan komma på ett sätt att minska vår kroppstemperatur och ändå liksom fungera, så kanske den försvinner. Det har ju funkat för elefanterna då. Ja, det har ju funkat för en stor grupp djur. Ja. Men där vet vi ju faktiskt inte om de hade lägre kroppstemperatur från början eller om det har kommit sen. Och de sen har gjort sig av med pungen. Ja, det är nog så att eftersom det har sett ut så här i mer än 65 miljoner år, så kommer det nog inte att förändra not anytime soon. Nej, jag förstår. Så att man sagt, det här är viktiga bevis för evolution. Men alla djur som har pung då, har de typ samma kroppstemperatur? Eller ja, i stort sett. Några har lite högre. Fladdermöss till exempel har ju högre kroppstemperatur. Och om de har högre kroppstemperatur, hänger pungen då ännu mer? I vissa fall gör det. Gör den? I vissa fall. Hur långt bort ifrån kroppen har den längst mätta pungen? Ja, det vågar jag inte säga. Inte så hemskt långt. Vi snackar inte meter. De som egentligen har längst alltså, sträcka mellan kroppen och testiklarna, det är pungdjur. Då är ju pungen inte den pungen som vi talar om nu, utan den här som de har på magen där ungarna kryper ner. Men pungdjur, många av dem i alla fall har en, alltså som pungen hänger liksom som på en sträng, och så kommer en liten påse med testiklarna. Jaha. Det ser ännu värre ut. Men hur bär de då testiklarna? På en överaxeln eller? Ja, så är inte så lång är det. Okay. Men det är längre än hos oss i alla fall. Vi ska vara glada att de inte hänger och dinglar mer. Men kan det istället gå åt det här hållet? Ja, min fantasi drar iväg med mig. Men vad fan, att det kan bli så att pungen kopplas loss och man kan lägga den någonstans. Att vi istället förvarar den någonstans där temperaturen är lämplig. Man bara skruvar loss den. Så här. Men vadå, finns det typ fiskar som kan skicka penisen? De skickar en liten påse med sperma. Just det, så var det. Jag tror, nej. Tyvärr. Är det bara däggdjur som har pung? Förlåt. Det är bara däggdjur som har pung. Fortsätt. Det är bara däggdjur som har pung. Jag tänker att vi ska gå in lite grann på lyssnarfrågorna, för att det trillar in några stycken här via 72250. Och välkomna med fler. Ni skriver Petri och gör ett mellanslag. Vi får ta dem efter nyheterna. Pungarna engagerar.
Zedd, Matthew Coma och Miriam Bryant med Find You. Det har blivit dags för Petra Nyheter. Simon. Martina. Det är alltså du som är ansvarig för det. Det är det faktiskt. Ja, det är det faktiskt. Och Petra Nyheter 8:30 börjar med en ny jätteaffär som är på gång i läkemedelsbranschen. Petra. Det är amerikanska Cypher som bekräftar att de har lagt ett bud på AstraZeneca. Det här enligt nyhetsbyrån Reuters. Den här affären skulle bli en av de största hittills i läkemedelsbranschen. Och du hör mer om det här under dagen. Och så till USA, där de som går runt med många kondomer i fickan kan åka fast för att sälja sex. I alla fall i New York. Men nu försöker politikerna få till en lag som förbjuder polisen att beslagta kondomer och använda dem som bevis i rättegångar. Att polis och åklagare kan använda innehav av kondomer mot en person uppfattas som väldigt konstigt här i New York, där de som jobbar för en minskning av både oönskade graviditeter och sexuellt överförbara sjukdomar delar ut gratis kondomer för över $1 miljon varje år. Men samtidigt så slår alltså både polis och åklagare här i New York till mot de som visar sig ha för många kondomer på sig, för det anses bland annat kunna bevisa att man säljer sex. Det har också visat sig att i vissa fall anser åklagare att det faktum att någon haft mer än ett par tre kondomer i fickan eller väskan räcker som enda bevis för att åtala någon för att sälja sex. Det har gjorts flera undersökningar som visar att fler än hälften av de tillfrågade sexsäljarna fråntagit sina kondomer när de visiterats av polis. En tredjedel sa att de inte längre alls hade med sig kondomer av rädsla för att åka fast. En eskortkille i New York säger till AP att många av hans kompisar nu hellre har oskyddat sex eftersom de är rädda för polisen. För att få slut på det här problemet finns nu ett lagförslag som delstatspolitikerna i New York ska rösta om inom någon vecka. Går lagen igenom blir New York den första delstaten som förbjuder polis och åklagare att använda kondomer som bevis för prostitution. Agneta Furvik i New York. Tillbaka till Sverige, där nazistiska demonstrationer som den som Svenskarnas parti ska ha i Jönköping 1 maj borde inte få tillstånd. I alla fall inte enligt polischefen Erik Rönnegård. Han skriver i Svenska Dagbladet idag att polis och domstolar inte verkar vara intresserade av att använda lagarna om hatbrott. För enligt honom så är lagen tydlig med att det inte är tillåtet att demonstrera genom att sprida nazism och nazistisk ideologi. Varför tror du att ett parti som Svenskarnas parti ges tillstånd att demonstrera? Det är ett stort frågetecken. Det måste vara helt enkelt okunnighet. Och det var Karin Wettre som var reporter. Love Britain, vote UKIP. Ja, med de orden så lockar det EU-fientliga partiet UKIP väljare i Storbritannien. Och de skäms inte för att de kallar sig patrioter, säger partiledaren. We're unashamed to be patriotic, to say we believe in this country and its people, and we want our country back. Vi vill ha vårt land tillbaka, det säger Nigel Farage när jag träffade honom här på ett torg i en liten stad norr om Birmingham, 20 mil från London. Nästan var tredje britt, 31%, säger att de tänker rösta på Farages parti UKIP i valet till Europaparlamentet om en knapp månad. UKIP bygger sina framgångar på kravet att Storbritannien ska lämna EU omedelbart. Samt argumentet att hela landets välstånd hotas av det Farage beskriver som en okontrollerad invandring främst från Östeuropa. Det har lett till att de etablerade partierna nu närmast tävlar i de hårdaste tagen mot invandring. Staffan Sonning, London. Så lite sport, för nu kan svenska hockeylandslaget få förstärkning inför VM, och det från NHL. För säsongen den är över för Alexander Sten, Patrik Berglund och St. Louis Blues som är utslaget. De förlorade nämligen den 6:e/8:e-finalen mot Chicago som vann med 4-2 i matcher. Och i herrallsvenskan i fotboll här hemma i Sverige så spelade AIK 2-2 mot Häcken och ligger kvar i mitten av tabellen. Och alla helgens resultat de hittar du såklart på Radiosportens sajt. Nu tillbaka till morgonpasset. Morgonpasset i P3.